so amazing. All this hard work, no vacation. Stay up off my Instagram, pure temptation. Hit a switch on a fake nigga like a station. Sex with me, so amazing. Sex with me, so amazing. Köpa riktigt många dildos till dig.
när hans gase inte räcker till. Efter pokerkvällarna så kan det bli vindase. Ja. Nej, I was joking with you at heart. No, I mean mates. Anyways. Tips nummer 3. Om din man vill ha att du suger av honom det första du gör när han vaknar på morgonen, då är det din plikt som fru att göra det. Vad ska jag göra för att slippa min detention? Jag har en idé för dig, sötnos. Åh, vad kan det vara? Hallå, var är min pizzaleverans? Den är här! Popcorn! Rakt in i ugnen. Älskling, det är film som är på gång. Kom hit, Bubsis. Bra, älskling. Jag älskar dig. Wow. Ja, porr är ju faktiskt väldigt speciellt. Det kan ju vara bra, men också skadligt. Ja. Och nu är det så att vi har ju bett er att ställa era sexfrågor till oss. Och det är ju så himla modigt att ni har vågat skicka in frågor. Det är jättebra att ni skickar in. Verkligen, alltså det är sex är liksom inte något som ska vara tabu alls, utan det ska exakt vara något som vi kan prata om. Och därför så har vi en väldigt speciell gäst. En väldigt speciell gäst. Med oss idag. Som ska svara på era frågor. Det är ingen mindre än Farja. Farja. Sexfrågor som eleverna här på skolan har ställt till dig. Då börjar med första. Jag runkar till vulsröst. Är det normalt? Jag vet, jag tror att det där är mer vanligt än man tror. Att det är liksom, för jag menar, han är en stilig man, den där Wulf. Ibland saknar jag honom. Jag menar, ni saknar honom lite. Så det där, oroa dig inte. Om det inte försvinner efter att du har tagit studenten, så skulle jag
oroa mig. Men innan det så kan du ta det helt. Tack för det. Freak. Ja, vi tar nästa. Vi tar nästa. Hej Slavs. Hjälp. Jag har ett problem. Jag får inte upp snobbis. Tips. Okej. Okay. Ja, då kan jag berätta så här vad man brukar göra i Finland när man får det här problemet. Och då brukar jag liksom, alltså ett bastu. Det är liksom blött, det är fuktigt, det är klippigt. Det är liksom allt man behöver för att ha sex. Ni har ju ingen bastu här i Sverige, så att, vad ska man säga? Men sen brukar jag göra, ibland så brukar jag sätta ner min liksom man så där på bastubänken där. Och så går jag ut och så hugger jag lite ved. Jag dricker vodka. Jag skjuter lite djur. Och så där. Och det brukar liksom alltid funka. Så att, ta de tipsen. Ja men gud vad trevligt. Tack så jättemycket. Varsågod. Vi fortsätter då. Nej, vet ni vad? Jag tror inte du skulle kunna svara på den här faktiskt. Inga frågor är för farliga för mig. Okej, vi gör så här. Hej Slavs. Kan man tvätta ur en använd kondom och återanvända den? Det brukar jag göra. Ja, det är ju speciellt. Svår fråga, det var knepigt det. Men man kan ju tänka att alltså, kondomer är ju ganska dyrt. Så att om det är liksom krissituation, det är liksom problem, då kan man göra det någon gång. Men annars så, jag brukar ju liksom när man fångar råttor, det finns jättemycket råttor i Finland. Och då brukar jag liksom flå dem, för de är ganska fräscha. Och sen så brukar jag sy ihop dem med björntråd. Och sen så kan jag liksom använda det. Så det är liksom, ibland, vet ni när man har spenderat för mycket pengar på alkohol, alltså systemet i Finland, så måste man ta till saker. Så du skulle inte rekommendera att tvätta, du skulle rekommendera råttor? Kondomer är ju förskräckliga. All natural baby. Absolut. Ja. Yes. Skulle alla i Slavs kunna säga sin favoritpest? Min personliga favorit är böldpest. Älskar den. Vad fint. Vad är din favorit? Ja, men vad är din favorit? Jag lämnar det här till er. Jag tänker inte yttra mig om sådana. Oj. Jo. Varsågod, säg. Tack. Vad fan finns det för pester? Pest. Böldpest. Svinkoppor. Ja, du vet. Ingenting om medicin. Nej, förlåt. Jag säger böldpest också. Vi säger böldpest. Men vet du vad? Vi kör på det. Ja, jag känner att... Ska vi ta en sista fråga då? En sista fråga. Så avslutar vi för idag. Hej Slavs. Min penis läcker grön sörja efter samlag. Min mamma säger att det är normalt, men jag tvivlar på det. Hjälp. Ja, det här var ju en tricky one. Ja, alltså vanligtvis så skulle jag ju säga, kom till mig, farja hjälper. Det finns alltid någonting som jag kan göra. Men nu är det sådär att jag tror du måste gå till en doktor, för jag kommer absolut inte hjälpa dig med det där. Det där är vidrigt och du borde skämmas. Jag skulle ge råd att bara skära av den direkt, för det kommer inte att bli någonting. Ja, tack. Mm. Det är underbar. Stjärnan på jorden. Men verkligen. Ja. Men gud, jag tänkte på en sak. Det var en fråga som jag inte fick svar på, kände jag. Ja, vad var det? Nej, men hon gav ju svar på väldigt mycket. Men just den här frågan om vad som händer i killarnas omklädningsrum. Killarnas omklädningsrum, så jävla fan. Ja! Jag har alltid undrat det. Nej, men alltså jag är så här, man har ju hört lite saker genom veckorna som är där. Ja. Jag skojar inte. Ja, men sån här rynkebulle. Ja, det känns lite... Det är jättekonstigt. Skit. Ja, jag vet inte. Ja. Jag hade bara velat vara kille för en dag för att veta. Jag vill veta vad som sker. Ja. Men du, jag tror
Vi har alltså lite facit på vad som händer där. På riktigt? Ja, nej, alltså så här, jag har alltid undrat. Men nu får vi veta. Ska vi ta en titt? Jag tycker det, verkligen. Okej, vi kör. Ja, men vad bra. Det gick fett bra, va? No! Fan vad nice, men, ja, men berätta mer då. Låg ni? Ja, det kan ha hänt. Nej. Men what the fuck, vadå? Vilken jävla kockblock. Varför lackar du? Vadå, jag lackar inte. Jag tänker bara att det är typ fett oskönt om hon vill liksom ligga med honom och så bara in i där. Nej, men det måste förstå grabbar. Det handlar ju om att man ska älska kvinnan. Och jag vet inte om ni riktigt fattat det. Alltså så här, om jag var i hennes situation så jag hade velat. Nej, men alltså det var helt sjukt. Okay. Och så försvann så fett sen. Och sen kom han ut med så tre av sina vänner. Preach. Det blir lite jättekonstigt om ni ska där. Gibba liksom. Någon som bara satt dem och spelat spel. Ni kan gibba på IO på era fritid. Nej men alltså grabbar, det var lugnt alltså. Det var ja, är du såhär chill? Nej men såhär, vi gick inte. Sa hon det? Ja. Mm. Sa hon ja? Ja. Okej. Nice. Men alltså tjej, det blir så mycket bad. Nej men vi gick in i mitt rum liksom. Okej. Och alltså jag såg att hon ville ha mig. Nej men alltså, hon var så skum. Och sen skulle vi gå in till hans rum, skulle vi hänga och det kunde han liksom inte alls. Och sen, nu, alltså ni fattar inte, nu kommer det något sjukt. Nej, berätta. Nej, berätta nu. Ni fattar inte vad som hände sen. Gud, det förtjänar bättre. Nej, ni förstår inte, det var... Jag var Moses, på havet. Jag delade på havet. Och sen skulle han gå ner på mig. Jag såg rakt fram. Den var rakt på. Alltså ja, på låret. Rakt på. Den var där. På låret eller på smalbenet? Alltså jag ser ingen sen. Liksom på låret. What the fuck? Men what the fuck? Alltså vem är han? Var hans kompisar snygga dock? Jag är Hector, jag vill bara säga det att alltså du har så fucking stor kul. Nej. Inte lika stor som min, men den är fett stor. Tack mannen. No homo. No homo. Men alltså, måste bara säga, alltså din fastaste röven ever. Två äpplen som bara. Fast no homo. No homo. Nej, jag måste bara, om vi går vidare på det spåret, du är så jävla sexy i din keps. Jag hade knullat dig. No homo. Nej. Jag hade no, no. Nej. Men Antonija. Alltså jag gillade alltså på dagis. Minns när vi inte. Vad det du gillade? Ja, men no. No homo. Är han Antonija? Ja, men Antonija. No homo. Nej, alltså jag tänker ju på Jonten när runkar. Alltså Alltså no homo, men alltså det här, det var någon som var lite lik dig som var skitsnygg. Men
typ detsamma, han Clayton. Men alltså, det är typ någonting som de saknas lite på den här samlingen, känner jag. Alltså, det är liksom... Ja, jag känner samma. Jag känner typ dans. Alltså, det finns ingen sexig liksom, sexsamling utan en sexig dans. Visst? Jag vill inte dansa nu. Typ. Nej, jag känner typ inte heller Men alltså, det är några danstrio där. Ja, men jag ser några. Kommer på att köra någonting, alltså jag vet att ni kan inte ni bara slänga sånt, ihop något, alltså såhär alltså, bara fixa någonting, alltså var det vänta, vänta, kör. Just tell me how you want.